jag spelar in igen, så det är bara att köra. Vad ska jag säga då? God jul för det! Hej! Är jag snygg då? Säg till då! När kollar jag kameran? Där! Hela tiden. Fy fan vad jobbigt. God jul från oss i Telemarkslandslaget. Okej! Okay. Får in ljudet med dig liksom i öronen. Men det går inte när du pratar telefon. Ja! Med julmat. Nej. Hallå, Telemarkslandslaget här. God jul. Vad heter du då? Arne. Nu kan jag inte improvisera längre. Ta det lugnt med julmaten. Jag heter Mattias och kör på bara! Stora biceps jag har. Mattias Agenius från Telemarkslandslaget här. Och alla vi på laget önskar er alla en riktigt god jul. Och... Nej, vadå? Oh. Hej! Vi önskar er en god jul och ett gott nytt år. Hej, jag heter Mattias Wagenius och jag... Nej. Hej, Mattias Wagenius från Svenska Telemarkslandslaget. Vi vill önska er en god jul och ett riktigt gott nytt år. Ha det bra! Där satt den!